Ja, hej och välkommen. Idag så är vi på Vålkasen. Och idag så ska vi köra en skate SK8 mellan Elias och Kristoffer. Så vi börjar göra en klunsning om vem som börjar. Ja, så Kristoffer vann, så han börjar med ett fixet. Vi kör högra kicken ner i bowlen och så över till tranny-landningen på sidan av bowlen. Stora, vi kör stora hoppet och så gör vi en tail tap 180. Nej, inte godkänt. Ja, ah, den var inte godkänt, så då blir det revenge på Elias. Nej, ingen av dem fick godkänt, så tricket går vidare. En lift på det röret där, och så går av lite tidigt och landar i träningen. Och sen från två av PVC-t. Jag godkänner det här. En flat slash rodeo 7a över gap-hoppet. Aldrig i livet. Jag tänker inte göra någonting jag inte har gjort. Men då måste jag hämta min hjälm. Nej. Vi kör bara ski slide till front swap och så back foot på flat railen. Han bomar. Vi kör femma bland på stora hoppet. Ja, eftersom att inte Elias lyckas ställa ner hans trick så har han en retry. Redo. Vad du vill kalla det? Retard. Retard. Nice. Vi kör front swap på mitten PVC-et till sista PVC-et. Efter en grym game of skate så vann Kristoffer. Grattis!